Rosenberg med skottläge, hinner aldrig trycka av. Träffar bara Örebro-spelare. Väldigt irriterat där nere. Flera spelare som står och knuffar på varandra. Precis en av dem som försöker gå in och mäkla där inne. Här har Rosenberg skottläge. En önskåare kommer in emellan och så träffar Rosenberg Rogits fot. Delar sen ut en spark efteråt Rosenberg. Och hade den där varit hårdare, då riskerar man utvisning för eftersläng. Ja, några rejält heta situationer och har väldigt intressanta situationer. Den här publiksiffran, knappt 18 000. Det är inte köpta biljetter, det är åskådare på plats. Bara för att förtydliga. 19 500 sålda, men bara knappt 18 000 som har tagit sig hit. En bra siffra ändå. Och hur ska man bedöma en sån här situation? Det ser väl ut egentligen som om det är Rosenberg som inte är uppmärksam på att det kommer nu att skåra där. Jag tycker att han sparkar in i Örebro-spelaren där och får en frispark rätt så billigt. Sen har ju Marcus en tendens att när han blir frustrerad göra en del dumheter och slänga iväg en eftersläng. Det har vi sett fler gånger också. Kibitskebanan.